Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Grästalens däckservice i Karlstad. Då ska ni säga hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Och idag har vi en gäst här som har varit med och gjort någonting som var rätt eller mycket stort här i staden. Peter Nordström, Karlstad innebandy. Tack så mycket. Välkommen hit, och nu är ju allting ett annat läge. Ja, absolut. Nu har vi ju nått vår målsättning som vi har haft här nu i 2 år och gå upp till SSL. Så det är ju väldigt skönt och trevligt och väldigt kul. Första året då var det väl att komma in hit och vara ena och andra. Och sen så fick du kanske börja sätta din prägel på det här ännu mer till det här året. Hur tänkte du? Ja, men vi är ju ett ganska stort gäng runt omkring här nu med Karlan och Sälen och en Fimpa och materialare. Så vi har liksom byggt en hel stab runt det här och som försöker jobba så mycket som möjligt och motivera de här killarna till att träna så hårt som möjligt och bli så bra som möjligt så att vi får en helhet dit som blir bra för att gå upp till SSL. Och sen för att gå upp dit så måste vi vara förberedda, och det är väl där vi står nu. Vi ska försöka träna så hårt som möjligt och ha fokus på att bli ett etablerat SSL-lag. Du har hittat nya roller till en del spelare också under den här resan. Jo, men så är ju sport. Liksom är man inte nyfiken och inte vill prova och testa och fundera sig fram olika saker för att det ska bli så bra som möjligt för laget, så då fastnar man någonstans och då får man inte den framgången heller. Säsongen som har varit här, grundserien, hur ser du om er tid? För ni är ju med där uppe hela vägen egentligen. Ja, men fantastiskt bra med tanke på att Degeryd blir skadad. Han spelat en match och så tog han 10 minuter i andra matchen, och sen blir Degeryd skadad och borta resten av året. Och som sagt, det var ingen som trodde att vi skulle göra den här resan, men den här gruppen är väldigt stark och trygga i sig själv och bara ville bli bättre. Så då var det andra som klev fram och blev väldigt, väldigt ledande spelare. För det märks ju när ni spelar att ni spelar som ett lag nu och så är det. Hur har ni jobbat med för att få ihop och få gruppen stark då? Ja, men det är väl att vara sig själv, att man ska försöka tömma sin kropp på både träning och match. Vi pratar om att du ska våga ta i och du ska våga göra misstag för att det ska bli bra framåt. Ibland måste man ju göra de där sakerna för att det ska bli bra framåt. Och framförallt göra allt för varandra och unna varandra framgång och ställa upp för varandra. Det är ju väldigt viktigt. Du har ju en jättekarriär som hockeyspelare bakom dig. Hur mycket tog du med dig av det här? Ja, men just de sakerna, det är ju det man tar med sig. Att man ska träna bra och vi ska försöka träna. Vi ska träna hårdare än vad vi spelar matcherna. Och sen när matcherna är det, då är det liksom en show ut med den jag tränar på. Och våga ju vara bra på matcherna. Och känn ingen liksom rädsla eller stress eller press på någonting. Så liksom bara ut och njut och försöka göra det bästa. Och det brukar det gå väldigt, väldigt långt. Sen är det klart att det är små detaljer i spelet som vi har med oss från hockeyn som har funkat väldigt bra i innebandyn, och det är några grejer som inte funkar så bra. Var det mer kaffe i hockeyn än innebandyn innan det blev nu? För jag har förstått att det kommer lite tidigare kanske. Det tar en fika i lag lite mer. Det blir lite mer sammanhållning på det planen. Ja, men gemenskap har vi. Vi har ju 30 minuter samling innan träningen börjar, så vi förbereds när träningen startar. Så då ska vi vara påslagna och ha fokus på det vi ska göra, och det är att träna innebandy på golvet, inte stå och prata och lägga ner tid i onödan på andra saker. Så det är väl någonting som vi har försökt att bygga lag på som är väldigt viktigt för oss. Det är ju gemenskapen, materialare, spelare, tränare. Alla är tillsammans och vi gör det här tillsammans för att gå upp. Spelare då som har klivit upp här lite grann, hur tänker du det? Du har, ja, men det är ju väldigt, väldigt många. Framförallt har man en backsida som folk kanske inte tycker är så fina och så duktiga och så vidare, men är våra nycklar. Alltså de är så bra spel utan boll och gör allt för att det inte ska bli mål. Hjälper målvakten och sen nöjer sig med det enkla till forward så att de ska få producera. Så backsidan där har vi väldigt många, som Jonas Linder som har varit med många år som har tagit enorma steg. Och Haugen nu då, 04 som har VM-guld här nu med landslaget, jättebra. Gustav Agnemyr gått ifrån en forwardsplats till att vara en defensiv backspelare som gör allt för laget. Ja, men jätteviktiga spelare och sen har vi fler spelare som är viktiga för laget som gör det här som krävs för att vi ska vara ett bra lag. Blir av med Degeryd där då.
här rätt tidigt. Men ni har ändå fått en första kedja som drog er mycket här under den här grundserien. Det är kul att ha dig igen. Ja, men absolut. Westlund är ju fantastiskt bra och har varit det i 10 år. Men han är kanske vid sin topp nu som det här året. Och så just att Sjögren har kommit in på centerplatsen här nu den här säsongen. Några månader i fjol och framförallt kommit rätt i sitt spel som center. Mm. Och så Palmqvist som man vet är den här målskytten och den här trollgubben. Men han kanske jobbar hårdast av alla på alla träningar. Täcker mest skott på träningarna och jobbar hårdast och gör verkligen allt som krävs för att han ska optimera sin egen innebandykarriär. Och vill det här enormt mycket. Så han har tagit väldigt lyft också. Så då har vi en femma där som är livsfarlig i SSL också. Mm. Fagerhult slår ni 2-0 i första kvalet där då och vad tänker du sen då när det är final här mot Visby här då, andra här och ni har ju inte hemmafördel eller någonting där utan vad tänker du? Ja, men jag har fört Visby och Nykvarn hela året nästan, alltså i varannan match har jag ändå sett för dem och sett mycket highlights och så jag hade väldigt koll på dem och hade en känsla om att det här är 3 raka, de kommer att bli bättre för varje match som går mot oss så att vi ska göra klart det här så snabbt som möjligt. För deras spel, den serien är lite annorlunda mot våran serie. Våran serie springs mycket mer fysiskt innebandy och snabbare innebandy. Det är mer äldre spelare i norra serien och kontrollerat. Så därför kändes det väldigt, väldigt skönt att möta Visby. Mm. De hade ju fyllt på med några gamla stjärnor och lite så. 1500 på läktaren hade de i ryggen också. Det är det största som hände i Visby antagligen här i de månaderna. Jo, men det är ju väldigt populär sport på Gotland och väldigt mycket folk och drag. Så det är ju de stjärnorna i Gotland, det är ju innebandyspelarna. Och de har ju många etablerade spelare och lite äldre lag så... Det är klart att vårt unga lag, det handlar ju om att vi ska ut och våga och det gjorde de ju verkligen. Mm. Jag vet ju, du har ju haft tufft att hitta spelare när ni har legat i Allsvenskan här nu. Det är lite svårt och nu ska ni gå upp ett steg till och spela SSL och möta de här stora kanonerna. Då. Marknaden, den blir ju inte enklare. Ja, men framförallt har vi fått de spelarna vi vill ha ifrån Värmland. De unga talangerna, det finns några i Värmland som är jätteduktiga och de har skrivit på för oss nu. Och det var väl prio 1 för oss, det är ju de som är viktiga. Sen vill man ju alltid hitta något guldkorn. Utifrån och så vidare. Men det är väl skillnad om vi kan komma och erbjuda 3000 i 8 månader kontra att vi får 300-400 000 på andra ställen på en hel säsong. Så det skiljer väldigt mycket pengar på de bästa spelarna. Så vi kan ju liksom inte försöka ens att ta sådana spelare. Men det är någonting som ni vill ska börja ske efter det här att spelarna väljer Karlstad när det är bra och är värmlänningar. Ja, det är det vi strävar efter. Det har varit en trio för dig att få dit ett. Ja, men det är det vi känner också, att Karlstad ska vara längst upp. Vi ska vara ett stabilt SSL-lag och vi ska ha de som vill tävla och de som vill träna hårt och vara professionella. De ska spela i Karlstad. Mm. Det här gänget du har nu då, du har fyllt på med några värmlänningar. Vad mycket mer kan du få in? Vad finns det att plocka in för att höja laget ytterligare? Ja, men så nu har vi ju väldigt många forwards och väldigt bra lag och vi har tänkt på att Degeryd kommer att komma tillbaka. Så kommer det vara en bra förstärkning som en bra spelare i SSL. Mm. Sen är det klart att vi ser att alla spelare har utvecklingsmöjligheter. Desto mer de kommer att träna, desto bättre kommer det att bli. Vi har ingen som är på väg åt andra hållet. Så som lag kommer vi att bli starkare och bättre. Sen när man ser vad tufft det har varit att gå till upp i SSL, men jag har ju gått igenom de andra lagarna och det är ju inget lag som är bättre i SSL än vad det var i Allsvenskan, om man säger det, av de sista åren som har gått upp. Så vi får i alla fall behålla hela vårt lag, plus att vi har förstärkt med några yngre killar. För det har varit en makeover när ni tittar på plan, på dels hur ni spelar och sen så arbetsinsatsen och att det sitter ihop på ett annat sätt nu. Vad är nästa steg då? Nej, men det är ju fortsätta och gå på den linjen som vi har gjort och det är liksom det är en linje som vi kopierar från Falund. Alltså när jag blev tränare, jag ringde till Johan Samuelsson som är vår landslagskapten och den största innebandyspelaren i Sverige, lagspelaren i 10 år i landslaget och Falund och drivit. Liksom, hur tänker du, hur gjorde ni, vad ska vi tänka också? Så jag fick ju svar på mina frågor och när han säger det så är det klart att det är han man följer. Och sen pratar man med Degeryd som har till Dalen och gjort samma resa och han ser samma sak. Och, ja, men då är det klart att där har vi ett bra facit. Alltså, det var många år sedan Karlstad var uppe
Och när Johan Samuelsson säger att ni är 8 år efter det själva spelet och så vidare, då måste man ju tänka efter att har vi gjort rätt? Nej, jag tycker inte det. Då följer jag heller Johan Samuelsson och ändrar på lite saker. Det har ju sparkats oerhört mycket tränare innebandy här, men ni tre har suttit säkert. Ja, det vet man ju aldrig hur det är och så vidare, men det är ju klart att det är ju inte tränars fel varje gång det går lite dåligt, så det är ju kanske att vi ska börja spela. Det är lite andra karaktärer, jag tror det är... Ja, men man vill ju ha spelare som tar ett ansvar också. Mm. Alltså har du spelare utan ansvar så brukar det bli bra, men har du spelare som inte vill ta ansvar och skylla på alla andra lagspelare eller tränare, så här, då brukar det inte bli bra lag heller. Så det är väl mycket sånt vi har försökt att jobba med, att så, men, ta ett eget ansvar. Vi är ju där för att ju se till att du ska bli så bra som möjligt och ge dig förutsättningar och vill unna dig till att bli bra. Det är ju liksom vårt ledarskapsjobb. Mm, det är till nu, och då har ni ju den här säsongen i ryggen här då, men nu ska ni ju upp en nivå till, och nu har ni ju en barmark här, och har du tyckt att det, när du kommer in så är det att det har funnits lite att jobba på innebandyn? Med träning och kanske framförallt barmarksträning då? Ja, absolut. Hur du grundar dig? Den är jätteviktig. Mm. Alltså vi ska ju vara snabba och explosiva, och riktningsförändringar ska vi jobba med och vara väldigt intensiva där ute på planen, och då måste vi träna så för att förbereda oss till att vara så bra som möjligt på innebandyplan. Då kan vi inte gå ut och springa 1-kilometersintervaller eller långlöpning och så vidare. Det funkar inte så. Så det är kort och intensivt och liksom vara stark och... Var stark i obekväma ytor för kroppen, inte med två ben, för det är ju sällan att ha två ben i backen när du spelar innebandy. Det går ju väldigt fort, så vi ska vara starka ytor områdena, man säger så, eller på plan, så att man är stark i kroppen. När man står på ett ben och springer förbi någon och täcker med en hand och så vidare, så skulle du orka hålla emot om någon kommer och buttar eller trycker dig utåt. Så jag tror att våran fys där med Knutsson kommer att bli väldigt, väldigt nyttig i år. Och vi hade även han i fjol om vi såg resultat då. Mm, det känns som ni har varit lite country club kanske ibland förut. Men nu har ni ledda träningar här. 4 dagar läste jag, och så en egen dag. Det går inte att komma undan här på samma gång som ni. Nej, men naturligtvis det är så. Pratar med dem, så att det ska vara kul också att gå in och göra det här nu. Nej, men Karlstad har alltid haft bra träningar så, och mängd och så vidare, och leda lätt och seriöst och så vidare. Sen tänker vi kanske tränarna olika, och vi vill ha intensiva saker, och det ska vara korta och snabba saker. Så det är väl det vi går på. Sen är det klart att vi tycker det här är rätt, och några andra tränare tycker att andra saker är rätt. Vi tror stenar på det här, och vi ska liksom överraska SSL, och då ska det vara intensivt och snabbt, och då ska vi vara tränade för det. Mm. Alltså SSL är ju lag som Storvreta och Falun som är i täten där då, 2-3 tusen på läktarna och ett jäkla drag. Det här kommer bli en upplevelse för de flesta att få spela SSL innebandy. Ja, och framförallt hoppas vi att vi kan fylla våra hallen lite mer som vi gör i slutspelet, för då blir ju killarna mycket, mycket bättre, och det blir ju ett himla tryck och drag och en helt annan känsla när det är mycket folk på läktaren. Så det skulle vara väldigt roligt om det dyker upp mer folk, och vi ska saluföra oss lite mer och ha en intensiv innebandy, så hoppas jag att det blir mycket folk hemma. Sen bortaplan ska vi överraska, och det tystande publiken i Falun och Storvreta, det är ju vår målsättning. Vi ska ju lura dem på poäng. Mm, vad är det som skiljer Allsvenskan och SSL då? I spel och så? Det är ju väldigt mycket det här fysiska, och alla är skickligare och så vidare. Men jag tror någonstans att om vi är förberedda med att vi är tränade ordentligt, så kommer det att göras väldigt nytta där uppe. Det är steg ett där. Sen är det klart att vi måste bli bättre med tekniken och spelsinne och skott och så vidare. Men vi ska vara smarta, och tävlar man och är bra fysiskt förberedd, så har vi bättre förutsättningar. Jag vet, du har sagt det någon gång, och då har ju du varit en av de absolut hårdaste hockeyspelare som jag har sett, och den farten. Du sa att det här är mycket hårdare innebandy än vad jag trodde. Jag tror folk är chockade. Spelet var hårdare. Ja. Jag tror de, framförallt hockeyfolket som man har fått i hallarna, som aldrig sett, nu har varit helt chockade. Vad tufft det är, vilka idrottsatleter vi har att jobba med. Och det här är toppatleter, så som säkert någon har dykt upp om du har satsat på hockeyn och spelar i Färjestads A-lag nu. För det är den kvaliteten på spelarna. Anton Westlund, det är liksom 90 kilo muskler och topptränad och 1,87 lång, så det går fort när han springer max och bryter in framför kassen, och det kommer en motståndare. Det kan bli hårda dueller. Ja, jag hör mellan raderna, och hört hela tiden att du försöker lyfta killarna också när du har chansen. Ja, men det är ju ett måste från oss ledarsidan. Det är ju de som ska
bli motiverade och träna ändå hårdare och bli ändå bättre. Jag måste ju unna dem en framgång och hjälpa dem till ändå mer framgång för att det här ska bli bra. Det kommer väl, jag vet inte, när kommer lottningen här? Det kommer ju, ni kommer ju se ett spelschema sen och hur, vad tänker du? Ja, men det är kul. Svenska cupen kom här igår för oss och idag fick jag liksom, ja, planera lite vänskapsmatcher och skicka ut och så vidare. Och så. Det är väl det jobbet som vi har framöver nu då, att lägga sånt då. Då är det ju klubbchefen Mippe då, som är den ledande i det här som hjälper till. Hur vill du ska första säsongen då? Vad vill du ha för någon typ av matcher? Och vad vill du känna? Vill du känna på SSL-motstånd eller vad vill du göra? Mm. Ja, men vi har ju en ganska stor trupp här nu då, så det första är väl planering och första tanken är väl kanske en allsvensk motstånd de första matcherna och sen försöka få två i alla fall SSL-motstånd på försäsongen. Sen har vi Svenska cupen innan serien drar igång då, så då vet vi inte riktigt vilka vi möter. Troligtvis ett allsvensk lag då. Mm. Truppen här, kommer det att hända något mer i truppen innan ni... finns det möjligheter till det eller? Jo, men det kommer ju hända. Vi har ju haft ganska liten trupp i två år i rad nu, så nu måste vi liksom ha en ganska stor trupp. Så det kommer att hända. Det kommer att komma in mer spelare och kanske under säsong också. Man vet inte. Det är ett öppet dokument det där med spelartrupp och så vidare. Det kanske någon som inte orkar motivera sig och träna. Det kanske blir några skador. Man vet inte. Så vi måste i alla fall fylla på spelare. Mm. Jag som har sett dig flöga fram på isen på Färjestad. Inte Jönsson var bäst, så var du bäst kanske. Så var det ju för det bästa. Och nu ett innebandy. Båser, du är lite fast i innebandyn. Du känner att det här är någonting som du kan göra skillnad? Ja, och framförallt en väldigt härlig sport. Det är intensivt och det är inte bara som ledare och coachare. Det går väldigt snabbt och bollen går över och så är det 2 sekunder senare så är spelet igång. Det är ju inte en icing eller avblåsning eller pack-out eller något sånt där. Så det går lite snabbare. Så det är ju en väldigt intensiv sport som du måste vara påslagen i 60 minuter. Mm. Och sen så är det, tycker jag, när man ser på innebandy kontra ishockey till exempel, att det är lite annat med domare och runt om så här. Vad säger du runt det? Ja, men väldigt socialt. Alltså, vi har en domarnivå som är sjukt bra. Alltså socialt, man pratar med varandra innan och de är verkligen där och förstår att de ska göra det här till en riktigt bra produkt. Så domarna är jag ju sjukt imponerad av kontra hur det har varit på ishockey. Sidan när man har varit med och hjälpt till där och varit ledare så känner jag att här är domarna är väldigt, väldigt bra. Och då pratar vi om allsvenskan. Mm. Att det är de domarna som jag har varit imponerad av. Sociala och verkligen har förståelse för att vi ska göra en bra produkt för publiken och alla andra och göra en bra match. Mm. Har du första matchen, hemmamatchen redan nu här? Nej, jag har inte det. Det är Svenska cupen som kommer vara 8:e, 10 september. Jag tänkte seriematchen, serien blir lottad. Ja, nej, den är inte klar än. Hoppas det kommer snart. Men det blir någon gång så här i september vi pratar om då? 16, 17, 18 september är någonstans tror jag att första matchen kommer att vara. Då har ni gått en 10 och slipa då? Mm, och framförallt träna hårt. Mm, jag vet 4 dagar i vecka samlat och så en till. Läste jag någonstans att du hade ordinerat, eller ni hade ordinerat? Ja, vi är väl en stor trojka, ledartrojka som pratar om det här och framförallt Emil Knutsson då, som är fystränare där. Som ska motivera dem här också och köra hårt vill ju det. Och hittills lyssnar de på han och köper allt han säger. Och ja, det började igår då, så det var ju väldigt härligt att se dem. Mm. Och du och Karlan och Sälen då, som man kallas, ni är ju tajta, det märks. Men det är sällan ni hetsar upp. Ni ligger på en bra nivå där i Båsen, när jag har sett. Ja, men vi är klart, vi hepsar upp alltså, ja, väldigt mycket, men det måste ju gå över på 2-5 sekunder för det går så snabbt den här sporten. Det går inte att älta saker, så det är bara att gå vidare. Mm. Målsättning på placeringar och hänga kvar när ni rullar igång, är det så ni tänker initialt eller? Vi har ju inte diskuterat det, men det är väl klart att... När chatten är och pratar målsättning? Ja, men det gör vi längre fram den i augusti med killarna framförallt. Men det är väl klart att det här handlar ju om att tävla. Det handlar ju om att vinna. Det är alltså inte okej att hålla sig kvar. Liksom den inställningen så finns ju inte. Nej, det finns ju inte. Vi ska vinna, det är det. Det är det som planen. När jag ser finalen mellan Falun och Storvreta så vi tänker ju då att hur fan ska vi slå dem där? Det är ju det vi tänker då. Inte att men ni ska in i köttet på dem? Ja, vi ska tävla. Mm. Är det några spelare som du förväntar dig kommer ta fler steg här då under sommarhöst? Nej, men jag tror hela spelartruppen är sådana som kommer bara bli bättre och bättre. Jag ser ingen som liksom kommer vara nöjd.
och är där han har varit. Jag tror att alla vill visa upp sig och alla vill vara bättre i SSL också. Det är det man ser i de här killarna. Och man hör när man pratar med dem att ja, men det är inte okej det vi har gjort. Vi ska bli bättre. Det kommer bli spännande. Mm, och kul. Mm. Peter Nordström, stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Och till er andra då, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia, Tele2. Ni hittar oss på glimt.tv, YouTube och ha en fortsatt bra vår, så hoppas vi att värmen kommer. Tackar. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.